Ursäkta, är bänken ledig? Ja, självklart. Du kan sätta dig. Tack så mycket. Varsågod. Det är verkligen fint i parken idag. Ja, vädret är perfekt. Kommer du hit ofta? Ja, jag kommer hit ofta. Jag har bara varit här kort. Hur länge har du varit här? Jag har varit här i 2 veckor. Det är inte länge. Nej, jag är fortfarande ny. Vad heter du? Jag heter Carolina. Jag heter Karl. Trevligt att träffas. Detsamma. Varifrån kommer du? Jag kommer från Sverige. Jag kommer från Spanien. Har du pratat svenska länge? Jag har lärt mig svenska i några månader. Din svenska är redan bra. Tack, men jag gör många fel. Det är helt normalt. Talar du också andra språk? Jag pratar lite engelska. Jag pratar spanska och engelska. Varför är du här? Jag är här för mina studier. Vad studerar du? Jag studerar arkitektur. Det låter intressant. Jag tycker det är spännande. Varför är du här? Jag arbetar här. Vad jobbar du med? Jag jobbar som marknadschef. Gillar du ditt jobb? Ja, jag gillar mitt jobb. Det är viktigt. Ja, det tycker jag också. Arbetar du varje dag? Jag arbetar måndag till fredag. Vad gör du idag? Idag är jag ledig. Det är skönt. Jag vill slappna av idag. Jag slappnar också av nu. Vad gör du senare? Jag träffar en väninna senare. Det låter bra. Vad gör du senare? Jag går kanske en promenad. Jag kanske läser en bok. Läser du gärna? Ja, jag läser gärna. Jag läser också gärna. Vad läser du? Jag läser ofta romaner. Jag läser också romaner. Det är roligt. Ja, vi har något gemensamt. Studerar du också ett språk? Jag lär mig lite spanska. Verkligen? Ja, men det är inte lätt. Det förstår jag. Kanske kan du hjälpa mig? Ja, jag hjälper dig gärna. Då kan vi prata svenska tillsammans. Det är en bra idé. Så lär vi oss båda. Hur lär du dig språk? Jag lyssnar mycket. Jag pratar mycket. Jag gör det också. Det är bra. Jag pratar ofta högt hemma. Det är en bra metod. Det känns ibland konstigt. Det är normalt. Jag pratar ibland med mig själv och Det hjälper dig. ja, det hjälper mig. Pratar du också med andra? Ja, men jag är ibland nervös. Det är helt normalt. Jag är rädd för fel. Fel är inget problem. Jag vet det. Det är ändå svårt. I början är allt svårt. Jag vill bli bättre. Du blir bättre. Tack. Hur studerar du annars svenska? Jag lyssnar på poddar. Jag tittar på videor. Det är mycket bra. Jag läser också enkla texter. Perfekt. Hur länge har du varit här? Jag har varit här i 2 år. Det är länge. Ja, jag känner staden bra. Kan du rekommendera platser? Det finns många fina kaféer. Det finns också en park vid floden. Det låter bra. Du borde gå dit. Tack för tipset. Varsågod. Gillar du staden? Ja, jag gillar staden mycket. Jag tycker staden är fin också. Vad gillar du mest? Jag gillar parkerna. Jag gillar atmosfären. Det stämmer? Folk är vänliga. Ja, det stämmer. Trivs du här? Ja, jag trivs bra. Jag trivs också. Det är bra. Kommer du hit igen imorgon? Kanske kommer jag igen imorgon. Jag kommer ofta på eftermiddagen. Då ses vi kanske. Ja, kanske. Det vore trevligt. Det tycker jag också. Det var trevligt att prata med dig. Jag tyckte också det var trevligt. Tack för samtalet. Tack själv. Vi ses kanske snart. Vi ses snart. Hej då. Hej då. Ursäkta, kan du hjälpa mig? Ja, gärna. Vad söker du? Lärdras du? Jag letar efter färska grönsaker. Det finns där framme till höger. Tack så mycket. Varsågod. Är tomaterna färska? Ja, de levererades idag. Det är bra. Handlar du ofta här? Ja, jag kommer hit ofta. Jag är här för första gången idag. Hur länge har du varit i stan? Jag har varit här i 3 veckor. Då är du fortfarande ny. Ja, jag lär känna allt ännu. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Italien. Jag kommer från Sverige. Har du talat svenska länge? Ja, svenska är mitt modersmål. Jag lär mig fortfarande svenska. Din svenska är bra. Tack, jag övar varje dag. Vad köper du idag? Jag köper grönsaker och frukt. Tycker du om att laga mat? Ja, jag lagar gärna mat. Vad lagar du helst? Jag lagar ofta pasta. Det låter gott. Vad köper du? Jag köper bröd och ost. Äter du bröd ofta? Ja, nästan varje dag. Det är typiskt svenskt. Ja, det stämmer. Var hittar jag brödet?
Brödet finns längst bak vid bageriet. Tack för hjälpen. Ingen orsak. Hur mycket kostar grönsakerna? Priserna står på skyltarna. Ja, jag ser det nu. Är det för dyrt? Nej, det är okej. Köper du också drycker? Ja, jag köper vatten. Vattnet är där borta. Tack. Bor du ensam här? Ja, jag bor ensam. Jag bor också ensam. Arbetar du här? Ja, jag jobbar på ett kontor. Jag studerar här. Vad studerar du? Jag studerar design. Det är intressant. Jag tycker det är väldigt spännande. Hur länge studerar du till? 2 år till. Det är en bra tid. Ja, jag lär mig mycket. Övar du också svenska i vardagen? Ja, jag pratar mycket med folk. Det är den bästa metoden. Jag gör många misstag. Det är inget problem. Jag lär mig av mina misstag. Precis så är det rätt. Vad gör du efter jobbet? Jag går ofta och handlar. Jag lagar sedan mat hemma. Det gör jag också. Har du mycket att göra idag? Nej, idag har jag tid. Det är bra. Ja, jag kan handla i lugn och ro. Går du ofta till den här mataffären? Jag kommer hit oftare nu. Det är en bra idé. Utbudet är bra här. Ja, det tycker jag också. Jag har en fråga till. Ja, varsågod. Var hittar jag mjölk? Mjölken finns i kyldisken. Ja, tack. Köper du också ost? Ja, jag tycker mycket om ost. Titta då där till vänster. Tack för tipset. Varsågod. Går du till kassan nu? Ja, jag går och betalar nu. Jag går också till kassan. Då ses vi där. Ja, kanske. Det var trevligt att prata med dig. Jag tyckte också det var trevligt. Lycka till med svenskan. Tack så mycket. Ha en fortsatt bra dag. Du med? Hej då. Hej då. Hej, en kort paus. Förstod du hela samtalet? Om du gillar våra videor har jag goda nyheter till dig. Jag har skrivit min första bok. Det är fyllt med korta, enkla berättelser för att lära sig svenska. Perfekt för varje nivå. Länken finns nere i kommentarerna. Skriv gärna till mig eller lämna ett omdöme. Nu går vi vidare med nästa samtal. Ha det så kul! Ursäkta, är den här platsen ledig? Ja, det är ledigt här. Tack så mycket. Ingen orsak. Det är ganska fullt här idag. Ja, många är här idag. Kommer du ofta till simhallen? Ja, jag kommer hit ofta. Jag är här första gången idag. Verkligen? Ja, jag ville prova något nytt. Det är en bra idé. Tycker du om att simma? Ja, jag simmar gärna. Jag går också gärna och simmar. Hur länge har du varit här idag? Jag har varit här i 1 timme. Jag har varit här i cirka 2 timmar. Det är ganska länge. Ja, jag har gott om tid idag. Jag har också tid idag. Varifrån kommer du? Jag kommer från Frankrike. Jag kommer från Sverige. Har du bott här länge? Jag har bott här i 3 år. Jag har bara bott här i 1 månad. Då är du fortfarande ny här. Ja, jag lär känna allt. Har du studerat svenska länge? Jag har studerat svenska i 6 månader. Din svenska är bra. Tack, jag övar mycket. Talar du svenska varje dag? Ja, jag talar lite varje dag. Det är väldigt bra. Jag är ibland rädd att prata. Det är normalt. Jag gör ofta fel. Fel är viktiga. Jag försöker prata mer. Det är rätt väg. Vad gör du gärna på fritiden? Jag går gärna och simmar. Jag träffar gärna vänner. Jag träffar också gärna vänner. Kommer du ofta till simhallen? Nej, jag kommer sällan hit. Jag kommer 2 gånger i veckan. Det är bra för hälsan. Ja, det tycker jag också. Vad gör du efter simningen? Jag går hem. Jag kopplar av. Jag kanske tar en promenad. Det låter bra. Har du fler planer idag? Nej, jag har inga stora planer. Jag har inte heller planer. Det är lugnt. Ja, jag njuter av dagen. Vädret är också bra idag. Ja, det är varmt och soligt. Går du helst till simhallen eller sjön? Jag går helst till sjön. Jag går också gärna till sjön. Varför är du här idag? Jag ville röra på mig lite. Och jag ville koppla av. Det passar ju bra ihop. Ja, det stämmer. Jobbar du här? Nej, jag studerar här. Vad studerar du? Jag studerar konst. Det är intressant. Jag gillar kreativa saker. Jag jobbar på ett kontor. Gillar du ditt jobb? Ja, jag gillar mitt jobb. Det är bra. Vad gör du i helgen? Jag går ofta till stan. Jag träffar vänner. Det gör jag också. Jag går ibland på bio. Jag går också gärna på bio.
Vilka filmer gillar du? Jag gillar roliga filmer. Jag gillar också komedier. Det är bra. Pluggar du svenska även på helgen? Ja, lite grann. Det är bra. Jag lyssnar ofta på poddar. Det hjälper dig säkert. Ja, jag förstår mer och mer. Det är ett gott tecken. Jag vill tala flytande. Det kommer du klara. Tack för peppen. Ingen fara. Går du i vattnet nu? Ja, jag ska simma nu. Jag kommer senare. Då ses vi i vattnet. Ja, kanske. Det var trevligt att prata med dig. Jag tyckte också det var trevligt. Ha det så kul. Tack detsamma. Hej då. Hej då. God dag. God dag. Är du ledig? Ja, stig in tack. Tack så mycket. Vart vill du åka? Till stationen, tack. Okej. Hur lång tid tar resan? Resan tar cirka 15 minuter. Det är bra. Har du ett tåg idag? Ja, jag har ett tåg i eftermiddag. Då har vi gott om tid. Det är lugnande. Åker du ofta taxi? Nej, jag åker sällan taxi. Hur åker du oftast? Jag åker oftast buss. Det är billigare. Ja, det stämmer. Är du ny i staden? Ja, jag har varit här en månad. Då känner du inte staden bra ännu. Nej, jag upptäcker allt fortfarande. Varifrån kommer du? Jag kommer från Portugal. Jag kommer från Sverige. Talar du svenska varje dag på jobbet? Ja, jag talar svenska hela dagen. Det är bra för lärandet. Ja, jag hör många olika människor. Jag lär mig också svenska. Din svenska är bra. Tack, jag övar varje dag. Hur lär du dig svenska? Jag lyssnar på poddar. Jag talar högt ofta. Det är en bra metod. Jag gör ofta fel. Fel är viktiga. Jag är ibland rädd för att prata. Det är normalt i början. Jag vill prata flytande. Det kommer du att klara. Tack för motivationen. Ingen orsak. Har du kört taxi länge? Jag har kört taxi i 5 år. Det är länge. Ja, jag känner staden mycket bra. Det märks. Jag känner många gator. Jag känner många genvägar. Det är praktiskt. Ja, jag sparar ofta tid. Är det mycket trafik idag? Nej, idag är det lugnt. Det är bra för mig. Ja, vi kommer fram snabbt. Jobbar du varje dag? Jag jobbar 5 dagar i veckan. Har du fasta tider? Nej, mina tider är flexibla. Det låter intressant. Ja, jag gillar friheten. Träffar du många människor? Ja, varje dag möter jag nya människor. Det är spännande. Ja, jag hör många historier. Pratar folk mycket? Vissa pratar mycket. Vissa är tysta. Jag pratar gärna. Det märker jag. Jag vill förbättra min svenska. Då är det viktigt att prata. Ja, jag försöker varje dag. Det är mycket bra. Vad gör du på din fritid? Jag träffar vänner. Jag lyssnar på musik. Jag lyssnar också gärna på musik. Vilken musik gillar du? Jag gillar lugn musik. Jag gillar också lugn musik. Har du familj här? Ja, min familj bor här. Det är fint. Ja, det är viktigt för mig. Jag saknar min familj. Det är normalt. Jag ringer dem ofta. Det är en bra lösning. Ja, det hjälper mig. Jobbar du här eller studerar du? Jag studerar här. Vad studerar du? Jag studerar ekonomi. Det är ett bra ämne. Jag tycker det är intressant. Har du många kurser? Ja, jag har många kurser. Har du också tid för fritid? Ja, ibland. Det är viktigt. Ja, jag behöver pauser. Pauser är viktiga för lärandet. Ja, det stämmer. Lär du dig också svenska i vardagen? Ja, jag pratar med folk. Det är perfekt. Jag lär mig mycket då. Det tror jag. Hur länge är det kvar? Vi behöver 5 minuter till. Det är bra. Stationen är nära nu. Perfekt. Reser du ofta? Inte så ofta. Vart åker du idag? Jag åker till en annan stad. Det låter bra. Jag besöker en väninna. Det är fint. Ja, jag ser mycket fram emot det. Att resa är alltid bra. Ja, jag gillar att resa. Vi är snart framme. Jag ser redan stationen. Ja, vi är framme. Tack så mycket för resan. Varsågod. Hur mycket kostar det? Det blir 120 kronor. Här är 150 kronor. Tack så mycket. Det är bra så. Det är väldigt snällt. Tack för samtalet. Varsågod. Ha en bra dag. Detsamma. Hej då. Hej då.